När började ni? Om vi tar en i taget. Det var en gång för länge sedan. Nej, men jag började 1994. Var du född då, Alexander? Ja då. Ja, Ja. då kunde jag det mesta här i livet. Oj, ja. Nej, men precis. Jag började på en fritidsgård med Anders Karlsson, jobbade där då. Som också bryter arm ju fortfarande. Ja, okej. Så han lärde ut lite armbrytning och sen hade han en tävling för alla ungdomar. Och den tjejen och killen som vann, kom tvåa, fick åka till en riktig tävling. Golden Arm 1995. Så jag vann den tävlingen och fick min första resa betald och hotell. Jag hade aldrig bott på hotell innan. Så min första tävling var Golden Arm 1995. Då tror jag kom 3. Det gick bra på en gång med andra ord. Ja, relativt bra tror jag. Ja, men det var inte så många tjejer som höll på då på den tiden heller. Det var lätt att det skulle kunna gå bra. För armbrytningen, om jag förstår det rätt, så kom det igång i slutet på 80-talet här i Sverige, va? Det kan Fia mer om. Nej, alltså historien om armbrytning i Sverige har jag ganska dålig koll på. Men jag vet att där i 80-talet så var det ändå en ganska bra armbrytarperiod för Sverige. Sharon Remes. Ja, just det, han ja. Ja. Han är ju Holger känd Krekula. Det var väl Holger Krekulas farsa som startade armbrytning här i Sverige, eller? Jag har dålig koll som sagt. Men jag vet att Holger har ju varit väldigt aktiv i de första stora tävlingarna i Sverige och är fortfarande. Det är han som arrangerar Golden Arm fortfarande då. Och det är en av de äldsta tävlingarna som finns som vi har. Det finns en tävling i Nora som heter Bagarns minne. Eller det var förut innan pandemin i alla fall. Och där var det ju, Bagarn där var ju en gammal armbrytare som jag förstår det. Som är där, alltså där är väl lite grann där historien börjar liksom med svensk armsport. Eller kan inte du ta reda på exakt hur armbrytningen startade och hur det alltså hur det gick till där i början och så upp till 90-talet så att vi får veta det också. Alltså jag kom i kontakt med armbrytningen 92 och då var jag 7 år. Och det var tack vare Golden Arm och Holger Krekula som min pappa och mina farbröder kom i kontakt med att det fanns en sportarmbrytning. För armbrytning var ju faktiskt någonting som de flesta visste om. Alltså att alla har provat armbrytning vid köksbordet någon gång då och då. Sådär. Och eftersom de var skogshuggare så höll de ju på väldigt mycket med så här kraftmätning och armbrytning i huggarkojan. Ja, så när de insåg att det fanns en sport i det så vart de ju intresserade. Och så åkte de på Golden Arm och vi började träna i våran lagård i ensamheten. Och som sagt, jag var 7 och Heidi var 11 och min bror och mina kusiner började leka vid borden. Och då var det sittande. Som jag fick se anordnades i Storuman och då var det på ett lastbilsflak med sittande bord. Och min bror fick agera pindomare för då behövdes det 4 domare på bordet. Och pindomare, det var den som man fick inte lyfta rumpan. Den skulle kunna slå undan den där pinnen under rumpan. Och då fick man en foul, va? Om man lyfte rumpan. Man fick lyfta en skinka i taget. Ja. Ja, då har det verkligen hänt grejer med sporten. Ja, verkligen. Nej, men och sen så jag var ganska liten och klen så att min första tävling var väl också på Stormandagarna i Storuman på ett lastbilsflak. Och jag förlorade alltid. För mina Heidi och min brorsa och mina kusiner var mycket bättre än mig. Du är ju
år som jag fick en bronsmedalj och var asglad. Så. Och sen fick jag åka ner till också Golden Arm. Det var min första stora tävling. Då var jag 13. Och det måste ha varit första gången jag träffade Malin. Gillade inte varandra då. I alla fall inte vi från Stockholm gillade inte de från Storuman. Och en gång så, det här är en liten historia, så vi var ju skitsmå. Jag var skitkaxa också. Så jag förstår ju att de från Storuman inte gillar mig. Men Heidi och Fia gick in, eller skulle gå in i en hiss, och då stod vi där. Då vände Fia sig och gick. Då skulle hon inte ta den hissen. Ja, jag tror att Heidi också gick ut då. Men vi var ju dryga alltså. Jättedryg var jag när jag bröt arm. Jag kunde säga så här, bröt ner någon som att det här var från Malin Sanna, min kompis som också bröt arm. För att hon hade förlorat mot den där personen innan. Alltså jag var så en jävla nasty liten skitunge. Men var alla så eller var det specifikt du? Men jag tror faktiskt inte, jag tror på riktigt att tjejer på den tiden, vi var ju unga också, så då var det liksom, man var ju inte kompisar direkt. Men det tycker jag att du och jag, Fia, Heidi, flera utav de här äldre, vi byggde på sen med att vara öppna för varandra och heja på varandra och lite så. Kulturen tycker jag att vi har varit med och bidragit till. För man kunde märka sådana tendenser sen när man blev lite äldre och slutade med de här fasonerna. Och så tog man in nya tjejer eller killar till klubben. Och då var man jättenoga med att du ska hälsa innan du bryter arm och du ska liksom tacka för matchen när du går. Och sen bjöd man in mycket folk till storträningar till exempel. Att man liksom, eller gick fram till folk på tävlingar och sa bra jobbat, vad duktig du var idag. Så att jag tror faktiskt att vi var med och byggde den kulturen senare. Håller du med, Fia, eller? Ja, men jag håller med. Och att man fick höra att det var viktigt på något sätt att dela med sig, för att vi var ju ändå ett team. När vi började tävla internationellt så var ju ändå Sverige ett lag, oavsett om vi kom från Norrland eller från Stockholm. Så att vi skulle ju någon gång tävla tillsammans. Och också att man fick höra ganska tidigt att om din motståndare blir bättre så kommer ju även det att göra dig bättre. Så på så sätt så växte, alltså så byggde vi upp ett starkt team. Att om jag inte höll in hemligheter eller så här, att om jag kunde ge tips till någon så gjorde jag gärna det, för att det skulle göra min motståndare bättre i Sverige och det skulle också utveckla mig och mitt lag. Mm. Så, ja. Och det tror jag faktiskt, för vi kvinnor i Sverige har ju kommit långt på VM när det var United, alltså förenat VM. Det var ju jättesvårt att ta medaljer där. Jag tror att just det här har bidragit till att vi har kunnat bli så bra. För man delade med sig, träna, kände shit, hon är snart i kappen. Nu måste jag träna ännu mer. För man visste hur duktig den andra var. Och det tror jag. Och verkligen att man har haft ett gäng starka tjejer som har delat med sig, men också som man har jagat, har gjort att vi har blivit ännu bättre i Sverige. Ja, men det där känner jag igen. Jag har jobbat med andra kampsporter och det viktigaste är ju att man har bra träningskamrater. Annars blir man ju inte bättre. Mm. Och att man är snäll mot varandra och inte skadar varandra och så vidare. Vi ska se, jag tänkte knyta på tillbaka lite. Fia, du pratar ju om Heidi. Det är säkert många som känner igen dig i armbrytarkretsar i alla fall. Men det är inte självklart för alla då. Vem är Heidi då? Her opponent is a legend of female arm wrestling. Welcome Heidi Andersson, multiple Swedish national and world arm wrestling champion. I'm here today to compete against Fia Reisig. Fia Reisig is one of the strongest female arm wrestlers in the world. She has the strongest grip I have ever felt on an arm wrestling lady. Heidi är ju Heidi Andersson, armbryterskan från ensamheten, och min kusin. Ja, just det. Så du är ju verkligen uppväxt i armbrytaren i Sverige. Mycket långt från den lilla byn Ensamheten i svenska Lappland. Det är därifrån Heidi Andersson kommer.
Hon blev världsmästare i Tokyo förra året, vilket i och för sig inte är så konstigt. När vi besökte byn med 18 invånare för ett par år sedan upptäckte vi att här fanns armbrytarkultur. Det är sån otroligt adrenalinkick att bryta arm. Det går nog inte att beskriva, det måste upplevas. Varför började du då? För att jag gillar kraftsporter och har alltid gjort det. Och bryta arm har man nog gjort hela sitt liv. Så det blev så naturligt att börja när pappa började och alla hemma i ensamheten. Vi var, nästan alla bröt ju arm i ensamheten. Och vi hade ju Storuman armsport börjar ju där i våran lagård. Och alla bröt arm. Ja, okej, det var där det började alltså för Storuman. Ja, men Storuman började där. Och vi var 16 invånare när jag var liten och bodde där. Och vi var 3 världsmästare. Ja, det är sjukt. Kul. Ja, Men jag vill bara säga om skuggan av Heidi så hon var ju grymt jäkla duktig armbryterska. Hon är ju verkligen en legend i Sverige och i världen. Det är jättemånga som har Heidi som sin favorit. Och det är ju dels för att hon var så jäkla bra på att bryta arm, men också hennes sätt att vara liksom ganska iskall uppe på bordet, inte så extrovert att hon liksom skrek ut saker, utan hon var respektfull liksom. Heidi Anderson, you heard it there, a 9-time world champion. Both these girls know each other very well. Huge draw start there from Leipzig. Ödmjuka. Så att jag är ju glad att hon var den som plogade väg för oss. Och gav svenska armbrytare egentligen ett bra